Tittar du här? Tittar du här? Det är sommar. Ja, jo precis. Men det tar jag. Det är inte fortfarande. Alltså det är ju... Det är ju minusgrader på nätterna så. Ja, kan det var ju just det sista var det där. Eller på frågan, tack mycket. Vad fan så var det? Precis. Jaha. Är det miljonär snart? Jag vet inte om jag har pengarna. Grattis ni önskar... Står det? Ja. Loppa. Ja, Loppa står det här. August. Nio, nu undrar du nog vad tusan du fått. Bara en gran som luktar gott. Lugn. Du får även soppa pengar som räcker några mil. Behövs nog när du till tjejen rattar din bil. Och är ni sen inte med nybilslukt van, använd då istället medskickad extra gran. Ja. Grattis! Ja, tack så mycket! Grattis Neo! Jag visste inte om tjejen gillar nybilslukt, hon kanske var jordgubb. Ja, nej, jag har en sån här i min bil faktiskt. Leon, när han blir 17 år här. När han blir det. Hurra! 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 Hurra!
Hurra!